Välkomna till El Raso och detta fantastiska parhus. Här har man stor privat pool och gott om plats att parkera bilarna. Häng med mig in så tar vi en titt där inne. Den här bostaden är smakfullt renoverad och man har härliga pardrar för att komma ut på framsidan. Här på bottenplan så finner vi vardagsrum och kök i öppen planlösning och även ett sovrum och första badrummet. Så finns en trappa ner och där har man en källare. Skulle du vilja veta mer om den här bostaden så kontakta mig på Skandiamäklaren. Välkommen hem!